Oh, vi fick bonus! Nice! Åh, ni säger mycket. Kom igen nu, en klonk. Åh. Den här är dock svår att klonka på, så vi måste typ bara retrigger alltså. We need retrigger. Tjena pannan. Alltså jag tror vi har på de... Ja. Behöver retrigger. We need retrigger. Alltså, ja, jag tar all vinst vi bara kan få. Alltså, retrigger. Nice! Vi får retrigger, det där är så viktigt. Alltså, vi behöver... Nej. Oh my god. Nu kan det bli... Smäll the door. Oh my god, vi fick. Oh, vi har full line i wilds. Nu får jag... Oh shit, jag nös. Jag missade så mycket jag vann. Wild, wild, wild. Ja. Oh. Daja. Daja. Nu jobbar vi. Sitta lilla Jakob. Nu jobbar vi. Nice, taget. Åh, kunde gott. Det vart bra ändå. Det där är taget, alla dagar i veckan. Över 1000 spänn, nice. Bra koll. Bra Fabian, snyggt kollat. 1200. Thank you, thank you, thank you. Nej. Ja, bonus direkt. Andersson, tack så mycket för Prime-subben. Okej, luktar. Vilka siffror ska du ha? Tack så mycket Andersson för Prime-subben och 13 månader. Det är du som vill ha den här, säg siffrorna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tolv. Sex. Ja, gärna. Vad du som valde nu luktar. Det var du som valde. Ja, just det. Rezo Return också, ja. Just det. Vart det inga bra här eller? Vad händer? Jag är inte så bra på den här faktiskt. Ja, lite lär vi ju kunna vinna, eller? Åh, knas. Känner den här? Känner Exo? Samma... Aha, okej. Okay. Ja, vi fick ju bonus i alla fall. Och 4. Det blir tufft den här, va? Ja, men det är ändå taget. Kan det bli 500 spänn eller? Blir 500 spänn? Ja, nästan. 432 spänn. Thank you, thank you, thank you. De har ju haft semester och grejer så att Emil skulle ringa mig. Alltså du vet, jag skrev till Emil idag när han var på gymmet. Jag bara, Emil, har du tid att surra? För de ringde från Clean med lite uppdateringar. Han bara, jag ringer om 20 när jag är klar på gymmet. Tror han har ringt henne eller? Alltså han är så bott. Han är så bott.
Så att, nej, jag vi får surra om det sen. Jag får komma nu då. Vad händer nu? Vad händer här, hörni? Vad händer? Nej, man vill ha demolering, eller? Och det här, oh, det här är... Det här kan ju fan bli okej. Det är ju demolering innan, va? Det här kan ju bli okej, va? Eller? Åh, knas! Jag vill ju ha demolering. Åh, knas! Ja, det blir 500 spänn, alltså. Det blir fem, alltså, det är fan sjukt, alltså. Alltså, jag vill inte ens se chatten nu, alltså. Åh, jag vill inte se chatten. Alltså, det är så sjukt att vi alltid hamnar på 500. Alltså, det är jättetaget. Det är ju asbra. Men det är så sjukt att vi alltid hamnar på 500. Det är riktigt sjukt. Ja, det är det vi gör, Andersson. Absolut, men att vi alltid hamnar på 500. Det är rätt sjukt. Tack så jättemycket. Wow, vad sjukt, alltså. Nu måste vi ha klonkar. Är det något extra bara för full rad som det där, eller? Är det där kollektor, eller? Wow! Nice! Nu snackar vi! Nice! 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 1000 spänn! Kärlek till dig, medgreven. Tack för dina 182 giftade subs. Det är helt amazing. 1000 spänn! Sjukt! Tack så jättemycket för... ni är helt fantastiska, hörni. Tack så jättemycket. Vilka calls ni lägger. Tack så mycket, gubben. Han kommer 100 bits också. Kan det här bli som Eldedor? What? Dubbeldrake? Kan ni kasta ut... What? Och vad händer nu då? Okej. Åh, taget! Taget! Åh, yes! Taget! Tjena, Shanken! 1000 spänn på en hit! Oh boy! Jag visste inte att man kunde få dubbeldrake. Wait, yes! Nu får du smälla ut dig mycket drakar här. Det här är typ okej, eller? Det här kan bli okej. Vill man inte ha wilds? Vill man inte ha wilds eller vill man ha det? Ah! Så har vi... nej, så kommer den där. En retrigger till nu då. En retrigger. Ah, det är bra bonus. Det är bra bonus. Jättebra bonus. Jättebra! Taget där. Vilken call på Tidy Todd, alltså. Oj. Vilken call. Ooh!
Wow! Det där måste vara sjukt det här! Alltså nu måste den smälla! Nice! Nice! Alltså ofta man får 5 sketers! Alltså nu börjar man bli lite nervös i magen! Jag tror det senare, Knas. 18.30. Alltså var det 1034 i en hit? Det var det verkligen. 862 spänn, hur många snurr har vi? 3 snurr och en dröm. Det där är hit. Nej, nej! Wow! Det var sjukt, en 5 skäter alltså! Är det bästa symbolen? Är det bästa symbolen? Oh my god! Retrigger eller? Okej. Nice. $200. Retrigger. Leot, känner känna. Nej men alltså, ja. Det är ju, ja, det är ju ingen, det är ju, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Där ja. Nu då, smäll det då. Boom. Aha. 347 spänn. Okej. Okay. Man måste ha full line, det är det som gäller, eller? Ja, och små bilder, ja precis. Beading salt. 35 000 på Sugar Rush Xmas. Ja, nästan 500 spänn. Nej, men lägg av! Vad är det här då? Jag har ingen aning om vad som händer. Jag fyllde ju upp till 50 eller vadå? Men måste jag? Vadå, det är ju fyllt?
Alltså det här är nog det sjukaste jag varit med om. Alltså vad? Men jag har ju fyllt den upp. Oh my god, man behöver allt. Det där är ju typ omöjligt. Ska man skriva handskar då? Nej, nu kör vi. Nu får kronkan inte vara snål idag. No snål, jo, please. Nice. Alltså jag har fler kronkan också. Nice. Jag börjar bli lite nervös här nu. 500 spänn. Fisk. Alltså jag har plus kronkan också. Nej. Ja. Det blir nästan 500 spänn. Ja, it's what it is. Det är bra. Tag ett. Nu är vi tillbaka på starting balance igen. Nej, 454. Det är inte 500, hörrni. 454. Vi ligger plus 111 kronor idag. Alltså, Lindros. Knappt Grims.